halt, smärtor, stora fel i fötterna, ryggen trasig trots otaliga undersökningar och rädd, lättskrämd. Verkar gärna vilja hugga och sparka så fort liksom det blir minsta lilla fara eller liksom otydlighet och sådär. Och då vet vi ju alla att då avlivar man. För att det är ju det mest humana. Lider en individ av mentala och fysiska problem som inte går att åtgärda, då är det ju avlivning. Så då beställde jag avlivning igår. Ja. Och så vart det avbokat. Jag menar, hur gör man då? Jag menar, nu, ja, det är ju mig själv jag pratar om. Det är ju ingen skillnad mellan människor och djur. Eller, det borde det väl inte vara?